Grattis! Du har i alla fall en present från här i sport i alla fall. Vem? Ja, det är sådär kortet så här. Vadå? Har du fått det redan en present? Ja, hon gav mig tidigt. Vadå? Det var något Det där tröjan. och en kofta. Ja, just det. Ja, det är intressant. Det såg ett jättesnyggt kort. Här är för Kina. 40. Man tycker rätt. Vem är det här från? Så vad ska det vara för målare? Vem är det här? Det därifrån. Eller? Nej, det där. Det är från han. Ser du vad fint på brun jag ser ut? Ja, du vet vad det är. Det är du. Pappa, ni är stora. Grattis, grattis. Vad ni är stora. Oj. Åh! Han lär. Jag var stressad. Jag var väldigt stressad. Jag var väldigt Nej, ni må med av look. Why? Men den kom. Jag vill inte. Nu är det. Visaskolan har jag tävling här i. Va? Så Visaskolan, jag har tävling här i. Visa. Vad är det? Visaskolan. Kina, sitt inte på stolen, på bordet. Det är glas. Skolan. Kan jag illa det? Grattis, Martin. Jag kan också rita kiwi, fast jag gör på mitt egna sätt. Jag har en bättre hemma. Jag gör annorlunda hår. Och ja, fast jag kan bara rita en. Men vadå, jag kan ju. Jag fick en bok jag var Tror du inte att jag kan eller? Nej. Har du limmat fast den här? Jaha, nej, det var tejp. Jaha, jag trodde det var lim. Kom du kan Va? Kom Nej, du. det var liksom inte här. En minut kvar skolan. Så kan man bara gå. Ja, det var det där. Det där mycket. Jag älskar att kolla på bilderna. Får jag kolla på bilderna? Vilka bilder? Aha! Ja, det var jag. Nej.